Vi kommer från initiativet. Du har säkert hört talas om oss. Nej, det har jag inte. Jag har inga superkrafter som hjältarna på film. Men jag har en vilja att göra gott. Vi klär oss i superhjältedräkter för att då syns vi och hörs mer. Vi blir en symbol för någonting gott. Liksom. Ni är väldigt berusade. Det är inte säkert att gå här ensamma mitt i natten. Så vi skulle vilja följa med er hem. Nej, fan nej. Nej, alltså inte in. Nej, men det är gratis och vi har skydd. Så ja, ni borde tacka ja. Dräkterna, alltså det är våra skydd. Nej. De är ganska tåliga. Vi är ett gäng som helt enkelt är trötta på orättvisor. Ni har väl sagt att ni måste ringa polisen om det händer något. Ja, det måste ni också göra. Ja, det måste ni också göra.